Till företagsexpo som vi har här i Angered Arena. Jag heter Per Abrahamsson och jag är näringslivskoordinator i projektet Utveckling Nordost. Som är en satsning på Göteborgs stad och även finansierat av EU. Jag vill uppmana alla som är här och passa på att gå runt till företagen och aktörerna som är samlade här. Det är 22 stycken som ni jättegärna får gå runt och besöka och prata vidare med. Det är aktörer som på något sätt är aktiva här i nordöstra Göteborg. Vi inom näringslivsdelen av projektet vill jobba med entreprenörer som vill starta företag och även stötta mindre företag att utveckla sitt företag. Och vi jobbar även med att försöka attrahera nya företag till nordöstra Göteborg så att de skapar nya arbeten. Så därför är vi här i Angered Arena idag. Och snart så kommer Mustafa Mohammed komma upp, men innan det så vill Camilla från Angered Arena säga några ord. Varsågod. Hej allesammans och välkomna till Angered Arena. Här har vi en mötesplats där meningen är att det ska finnas någonting för alla. Här i simhallen har vi 6 stycken simbassänger. Där vi har babypool och vi har hoppbassänger och vi har motionssim, varmvattenbad. Och sen har vi även en relaxavdelning där vi har jacuzzi och kallbad och 3 olika bastu. Här finns möjligheter till att hyra bassängerna till barnkalas. Eller varför inte bara komma en dag och ta ett dopp med nära och kära. Sen kan man även hyra relaxavdelningen och ha till möhippa, svensexa eller bara komma ett gäng på kvällen och relaxa. Sen har vi även ett gym här uppe på ovanvåningen där vi även har gruppträning. Och där har vi till exempel zumba, vi har cykling, vi har även utomhuspass och vi har även vattengympa, så där finns en bra och varierad träning. Vi har ett unikt pris på ett kampanjkort just nu för 250 kronor i månaden i 12 månader och där ingår gymintroduktioner så ni har tillfälle att verkligen komma igång och få hjälp med träningen. Sen på arenan har vi även en ishall, vi har en friidrottsanläggning, vi har en sporthall och här som vi står idag så har vi även en aktivitetstorg. Sen har vi även mycket för företag där man har möjlighet att boka konferenser och här kan man bjuda in sina medarbetare på exempelvis en hälsodag där vi skräddarsyr efter era önskemål. Och då kan man till exempel ta en konferens, gå och käka lite lunch på vår cafeteria. Vi kan sen gå vidare till relaxen eller varför inte ta ett gruppträningspass. Så för våran del så hjälper vi gärna till inom företagen att få friskare och gladare medarbetare. Som sagt, här finns allting för alla. Så hjärtligt välkomna till Angered Arena. Och hoppas ni är glada och får en jättebra dag. Tack så mycket och nu över till Mustafa. Hej allihopa och välkomna. Jag heter Mustafa Mohammed. Jag ska berätta lite om min karriär. Jag är löpare. Lite grann hur det var att börja och hur resan har varit. Hur man sätter mål, jobbar mot ett mål och vad som krävs för att lyckas i idrott. Men även det kan hjälpa att lyckas i andra delar, både som företagare och i övriga livet. Jag är 34 år, född i Somalia, Mogadishu. Kom till Sverige som 11-åring. Kom då till en liten stad som heter Lysekil. Bohuslän. Och vi var enda somaliska familjen där. På gott och ont. Jag blev tvingad att lära mig svenska rätt så snabbt. För det fanns ju inte så många som förstod svenska. Eller somaliska.
Och det är klart man, när man kommer till ett nytt ställe så saknar man landsmän och allting var nytt för mig. Språket, vädret, maten. Men samtidigt så blev jag tvingad att komma in i samhället snabbare än vad jag annars hade gjort. Fotboll var det första jag började med, för det var det enda jag kände till idrottsväg. Där jag spelat i Somalia. Så det kändes naturligt att börja med det. Och det var bra inköpssport. Jag fick kompisar där och det var lättare att komma in i samhället tack vare idrotten. Idrotten är bra på så sätt att är man duktig i någonting så får man respekt och folk accepterar en på annat sätt. Det spelar ingen roll vart du är ifrån. Är du duktig så är du duktig. Jag började sen med löpning längre fram. Intresset fanns inte från början. Fotboll var roligare tyckte jag. Men sen kom jag med några tävlingar i skolan och jag märkte att jag var bra. Och även i fotbollen så när kompisarna blev trötta och tog paus så tyckte jag att det här var väl inga problem. Jag kunde fortsätta. Och det blir lite grann så när man är bra på någonting så blir det ännu roligare. Och då vill man prova ännu mer. Så gick man i en idrottsförening som heter Hellef från Chile. Och där märkte tränaren också ganska snart att jag hade talang. Så att det blev till att börja träna mer seriöst. Till en början så tyckte jag att löpning, det kan inte vara så svårt. Det är bara att springa. Men sen kom jag i kontakt med min tränare och fler grejer som inom löpningen. Distansträning, något som heter intervaller, långpass, tröskelträning, styrka och alternativ träning. Det här är begrepp och olika sorters träning som jag har bra koll på nu. Men när jag var ung, som 16-åring, då var det ganska svårt att veta vad allt innebar. Hur många gånger skulle jag springa, hur långt, hur snabbt, vad är ett långpass, hur långt är ett långpass. Då var det skönt att ha tränare som kunde skriva träningsprogram, så var det för mig att bara följa. Och gick det dåligt så kunde jag skylla på honom, det var ett dåligt träningsprogram. Nu senare förstår jag förstås att det är inte så enkelt, det egna ansvaret är väldigt viktigt. Bara kort om de här grejerna, utan att gå för långt in. Distansträning, det är 80% av min träning. Jag springer mellan 10-15 km i ganska behaglig fart. Så att jag kan prata med en kompis exempelvis. Mina intervaller, 2-3 gånger i veckan springer intervaller. Och det är det tuffa. Då tar jag ut mig nära till max oftast. Och då blir jag oftast så trött efteråt så att det är svårt att springa fort dagen efter, utan då blir det bara lugnt dagen efter. Och då är det inte så mycket tal om att prata under tiden, utan då har man fullt upp med att fokusera och hålla farten. Och ett intervallpass kan se ut väldigt olika. Det kan vara 10 x 400 meter, det kan vara 10 x 1 km, eller en blandning av de flera olika. Det är egentligen bara fantasin som sätter gränser, man kan blanda hur som helst. Långpass, det kör jag en gång i veckan. Och från början när jag var junior så tyckte jag 15 km var väldigt långt. Det var för mig långpass. Numera så tycker jag att under 20 km så kallar jag inte det långpass längre. För gränserna flyttas hela tiden. Nu för tiden springer jag 30-35 km när det är ett långpass. Tröskel, det är någonting som är snabbare än distanspass men lite lugnare än intervaller och tävling. Så att jag ligger på ungefär 85% av max. Och styrka, ja, det är styrketräning. Det kör jag ungefär 2-3 gånger i veckan. Mest för att dels bli starkare, så att på slutet av ett lopp när jag blir trött. Är jag svag, särskilt i målen, mag och ryggstyrkan, så är det lätt att man sjunker ihop, tappar steget och får inte tillsammans fart. Samtidigt som det är förebyggande för skador. Blir man starkare så kan man springa utan att bli skadad på samma sätt. Alternativ träning är egentligen allt annat som träning utom löpning. Särskilt när jag är skadad och inte kan springa.
Du vill ju inte vila helt och hållet för att tappa i formen. Du vill ju hitta på andra sätt att träna. Exempelvis cykla, simma, springa i vatten. Andra saker som gör att jag kan fortfarande träna. Här är ett exempel på en träningsvecka. Varit kort. Här står totala 11 pass. 16 mil. Och på tisdagen där är det intervaller. För 10 minuter, 8 minuter, 6 minuter, 4 minuter, 2 minuter. Snabbare och snabbare för ju kortare det blir. Sen på torsdagen är det intervaller 10 gånger 1000. På 2,45 per kilometer. Det är bara för att ni får lite hum om hur ett träningspass kan se ut. En vecka. Långpasset där var 25 kilometer. Det här var när jag fortfarande tränade för 3000 meter hinder. Nu när jag så tränar jag för maraton. Och då ser det lite annorlunda ut. Lite mer mängd, springa längre. 12 pass, 18 mil. Och långpasset har blivit ännu längre. 32 kilometer. Det blir en hel del läger. Inte minst på vintrarna när vi har ganska dåligt väder för vår löpare. Kallt, halt. Så att det är vädret i en anledning, men inte bara. Få sparring, andra duktiga löpare tränar med. I Kenya finns det väldigt många bra löpare. Dels kan jag med själva, men även att andra löpare åker dit. Som min kompis Mo Farah som är ursprungligen från Somalia, men bor i England. Världens bästa, vann VM nu både 50 och 10 000. Han åker också dit för att träna. Runt om i världen kommer det löpare dit för att träna. Och då är det inspirerande och lättare också att utveckla sig när man får hänga på andra som är duktiga. Det är höghöjdsträning. Och så är det ungefär en månad per gång jag är där. Cirka 3 gånger per år. Ja, varför springer då? Kan man fråga sig. Det är, förutom förstås från början att jag kände att jag var duktig och tyckte det var roligt, så vill jag utvecklas. Jag vill se hur bra jag kan bli. Och jag vill tävla, mäta mig med de bästa i världen. Det är alltid så när man står vid startlinjen och man har många andra konkurrenter vid sig, så vill man ta reda på vem är bäst idag. Är det du eller jag? Och det är inspirerande och utmanande tycker jag. Att folk runt om i världen tränar och sen möts man och så gör man upp vem är bäst. Och än så länge så har jag varit 4 i världen som bäst. 2007 jag var 4 och jag har fortfarande målet och drömmarna att ta medalj. Och det är därför jag fortsätter. Mål då ska jag prata lite grann om. Det är så man ska sikta på någonting och komma någonting nära, så måste man veta vad man siktar på. Och ungefär som man har en karta men inte vet vart man ska. Så jag tror det är väldigt viktigt att sätta upp mål. Och det är inte bara löpningen, oavsett i livet. Företagare. Vad är det vi ska försöka uppnå? Vad är det vi ska jobba efter? Och gärna så tidigt som möjligt. Och så då långsiktiga mål. Gärna tuffa, utmanande, som kanske känns väldigt svåra i nuläget. Men att man i framtiden, det kan vara 5 år, 10 år, att det skulle kunna vara möjligt att nå. Men samtidigt så behöver man ha kortsiktiga delmål på vägen. Nästa månad, nästa år och så vidare. Det är ungefär som att tänka sig 1000 trappsteg. Det är svårt att blicka på det översta och försöka nå det. Men tar man ett steg i taget så kommer man sakta närmare och närmare. Och jag ser de kortsiktiga delmålen lite som kompass. Att har jag nått ett mål, checkar av nästa. Men är det så att jag inte når mina delmål, då får jag fråga mig vad. Jag är inte riktigt på rätt väg. Jag kommer inte närmare mitt mål. Är det någonting jag behöver ändra? Så det gäller att utvärdera och se, gör allting rätt eller behöver ändra någonting. Målen, det ska vara särskilt de kortsiktiga, realistiska mål. Är det så att man sätter upp för höga mål och man inte når, det blir ganska dåligt för självförtroendet. Man kollar, nej, lyckas inte nå det, lyckas inte hela tiden. Jämfört med om man når sitt delmål, ja, klarar det.
nästa, klara det. Man får självförtroende, det är lättare att fortsätta. Man vet att man kommer närmare det stora målet hela tiden. Så det behöver vara realistiskt mål, så man har en chans att nå det. Och sen behöver man fråga sig då, vad krävs det för att nå målet? I det, jag har punktat upp några grejer här som gäller för mig, men jag tror det gäller för ganska många andra områden. Disciplin är det första. Disciplin, det är inte att bara göra det som man tycker är roligt, utan det man borde göra, det man behöver göra, även när det inte är så roligt. När jag tränar exempelvis, säger jag springer 15 km på morgonen eller tufft intervallpass, och sen eftermiddagen regnar, jag sitter i soffan och kollar på TV, det är ganska skönt att slippa gå ut. Då gäller för mig disciplinen att ge sig ut ändå och köra det här passet fast det är kallt och regnigt och göra han trött. Jag tror det spelar ingen roll egentligen vad man ska göra i livet. Ska man lyckas med någonting så måste man kunna göra det även när det tar emot, inte bara när det är roligt. Uppoffringar. Jag nämnde träningsläger innan. Borta en månad från familj, vänner. Det är ju, jag hade heller förstått varit med dem och umgått med vänner och familj. Men jag vet att jag behöver göra de här uppoffringarna för att nå målet och komma närmare målet. Så man får beredd på att göra uppoffringar. En förstående familj. Skulle de tycka att nej, du kan inte åka iväg och det blir bråk varje gång man ska iväg, så skulle det vara svårt i längden. Så de är väldigt viktiga för mig, att de förstår och stöttar med satsning. Kompetens förstås, viktigt i vad man än gör. Man måste ha kunskap om det man gör. I mitt fall, dels handlar det om att ha bra folk runt omkring mig som har kompetens, tränare, naprapat, sjukgymnast som hjälper mig om jag blir skadad, som kan ge mig träningsprogram för att bygga upp i förebyggande syfte. Kostrådgivare har jag, så jag kan se till att få rätt energi för att orka all den träningen som ska göras. Så det är ett nätverk med duktiga personer runt omkring mig, och så självklart att jag själv också har kunskap. Och det är någonting jag har utvecklat med åren, blivit lärd med åren. För när jag var junior då hade jag inte mycket kunskap i det här. Löpning och allt runt omkring, kost, sömn, styrketräning, rehabilitering. Och det är sånt som jag har fått nu många års erfarenhet och lärdom. Leva som en elitidrottare, vad innebär det? Själva träningen. Jag tränar ungefär 2 pass om dagen. En och en halv timme per gång. Så en timme på morgonen, en timme på eftermiddagen exempelvis. Det är ju 2 timmar. Då är det 22 timmar kvar på dygnet. Och då man gör de 22 timmarna. Det är viktigt. Och det är egentligen den stora skillnaden för mig nu jämfört med när jag var junior. Det är vad jag gör de här andra timmarna när jag inte tränar. Återhämta mig. Inte gå ut varje lördag med kompisarna och festa och komma hem klockan 3-4 på natten. Det funkar inte. Inte för elitidrottare. Och det har varit en process. Det är inget som att leva det livet jag vill leva nu som 16-17-åring. Det har varit svårt. Jag har fått ta den tiden, blivit mer och mer seriös med åren. Till en början så när kompisarna ringde och de frågade om man skulle med på disco, så ja, det är klart jag ska med. Sen efter ett tag när jag förstod att det påverkade träningen negativt, nästa gång så kanske nej varannan gång. Till slut så nej varje gång, och till slut ringde inte kompisarna när det var dags för disco. De förstod att det blir nej ändå. Däremot kunde man träffas på andra tal. Jag behöver inte vara ute på natten, för då behöver jag min sömn. Längst ner står det ekonomi. Ja, det kostar att ligga på läger, och som tur är så är jag sponsrad med kläder och skor, och så det behöver jag inte köpa, men det kostar ändå. Och även om
Sen när jag väl på lägena så ska hyran där hemma betalas. Man behöver en viss ekonomi för att kunna satsa heltid på det här som jag gör. Från början så fick jag jobba vid sidan av. Jag fick snåla och bara leva billigt. Och det handlade för mig om prioriteringar. För det var detta jag ville göra. Så jag hellre sparade pengar och slösade mindre på andra grejer för att kunna åka på träningsläger, för att kunna bli ännu bättre. Och det är ju inte bara inom löpning. Det finns ju väldigt många egenföretagare som sliter och jobbar långt över 40 timmar i veckor utan att ens få lön de första månaderna. Så att det tar alltid tid innan man får betalt för allt jobb man lägger ner. Men jag skulle inte kunna göra allt det här om jag inte hade passion och glädje i det jag gör. Så när jag får ibland frågan av ungdomar hur de ska bli så bra, så brukar jag säga till dem att hitta först något som du verkligen gillar att göra. Börja inte springa om du inte tycker det är kul. Spela inte fotboll om du inte gillar fotboll. Så att först och främst hitta någonting som man verkligen brinner för. Då tänker man inte på allt jobb man lägger ner, utan man gör det automatiskt. Sen förstås, återigen, så kommer det dagar ibland så där det tar emot. Och då får man göra det ändå. Då får man tänka på sina mål. Så när man har målet klart för sig och vad som krävs, så får man fråga sig om man är beredd på att göra allt det där. Vissa kanske blir skrämda av, de kanske inte vill åka iväg och borta från familjen flera månader per år. Vissa kanske inte vill försaka det här vanliga livet som ut och festa med kompisar, göra andra grejer. Ja, då kanske det här är ingenting för dem. Men när man väl har bestämt sig och verkligen vill satsa, då gäller det att göra ordentligt. Först planera. För mig, jag lägger upp planerna med min tränare. Planera träningen. Det är den lätta biten. Sen är det att genomföra. Och sen efteråt utvärdera. Vad var bra? Vad var dåligt? Vad kan vi lära oss av detta? Dra lärdomar. Och sen börja om allt på nytt igen. Planera för nästa gång. Genomföra. Utvärdera. Dra lärdom. Gör att jag utvecklas. Motgångar. Det kommer förr eller senare. Jag tror det är svårt att gå inom en karriär utan motgång. Och jag har haft en del motgångar på vägen också. Allt från skador och sjukdomar. Bara besvikelse över tävlingar. Och jag skrev längst ner här. Bra med motgång. Ja, det kan ju tolkas olika. Men det jag menar är att kan man inte ta tillbaka det för det. Kan man utvärdera varför blir jag skadad exempelvis, och dra någon lärdom av det för utveckling. Oftast för min del, så när jag blir skadad exempelvis, då är det tecken på att vi gör någonting fel. Antingen tränar för hårt eller tränar fel. Eller det är kroppens sätt att visa att här är någonting som inte känns bra. Och det gäller att lyssna på kroppen. Och utvärdera. Försöka komma fram till vad är det du behöver ändra. Och det är de parallerna kan man säkert dra även med egenföretagare och andra jobb. Och blir inte resultaten det man hade velat, då får man fundera över vad är det vi gör fel, vad är det vi ska ändra. För att sen kunna gå vidare och lyckas så småningom. Jag har ett exempel på motgång som sen visade sig vara bra efterhand. 2006 så hade vi Europamästerskapen i Göteborg på hemmaplan. Jag tänkte att det blir häftigt. Det vill jag vara så bra som möjligt. Jag vill ta medalj. Jag var väldigt motiverad. Jag var i Kenya och tränade. Hårdare än någonsin. Lite för ivrig. Lite för stark vilja. Träna för hårt. Och bli skadad. Ljumsken. Jag kom tillbaka precis innan EM. Inte den formen som jag hade hoppats. Men blev fyra. Missade medaljen precis. Och sen träffade jag en naprapat. Som gick igenom ljumsken och andra, hela kroppen egentligen. Bland annat fick jag göra lite några övningar. Och då kom vi fram till att jag var väldigt svag
bålen för dålig bålstyrka. Vilket gjorde att när jag blev trött så hade jag inte det steget som jag ska ha normalt. Utan jag sjunker ihop lite grann, sittande istället. Och då får jag inte hela styrkan i benen. Så han löp specialprogram för att bli starkare. Och han sa, det här kommer att ta tid. Du kommer inte märka skillnad kanske på 3-4 månader. Men på ett år kommer det dels bli lättare att klara skador. Men även, du kommer bli bättre löpare. Du kommer orka hålla hög fart längre. Vi körde på detta. Jag körde mina specialpass styrka. Och året efter så slog jag svenska rekordet på Tidsin Tinder. Och var fyra på VM. Det är inte säkert att det var bara detta, men det var en av anledningarna till att jag utvecklade så pass. Och hade jag inte blivit skadad i gymskan där så kanske jag inte hade förstått att jag är för svag målen. Så att när man drabbas av någon motgång så är det inte alltid man ska bli för deprimerad. Det kan komma någonting bra ut av det också längre fram. Men återigen, efter en motgång gör man inte den här utvärderingen. Försöka komma fram till vad det är och dra lärdomar. Ja, då stämmer inte det med att det är bra med motgång. Det är bra med motgång bara om man kan läsa någonting av det och det som gör att man kan utvecklas ytterligare. Ja, det var lite... Jag har inte gått djupt på allting utan tänkte jag vill känna av vad ni är intresserade av att höra mer om. Så att vi får hoppas att ni vågar ställa frågor här. Så nu vill jag se att ni räcker upp handen och vågar ställa fråga. Jag kommer med mikrofonen. Ja, tog den inte jag. Jag undrar om du i den här långsiktiga satsningen då som du har gjort, har du själv haft någon förebild som du så att säga har strävat emot? Någon person, någon idrottsman, någon annan ledare, gestalt? Ja, jag har haft en del idrottare och en som är kollega till mig i landslaget som nu lagt av, Karina Klift, har jag haft lite som förebild. Dels som idrottare, så den otroliga facit hon har med mästerskapen, vunnit allt som går att vinna, men även den personen. Jag tycker det handlar om mer än bara de idrottsliga prestationerna, utan att det bara är en sån person, väldigt snäll, stöttande och god person. Så att Karin Jäklift är en av dem som jag sätter upp till. Sen en annan utanför idrotten, Nelson Mandela. Och det är helt, inte så mycket för han för idrott, utan som person. Att man kan vara så ödmjuk, förlåtande som man är med tanke på vad han har varit med om. Det är en stor person. Jag tänkte på det här. Du pratar om kortsiktiga och långsiktiga mål. Vilka mål har du just nu då? Både kortsiktigt och långsiktigt. Kortsiktiga, beror på hur kort man tänker. Nu närmast så eventuellt ska jag springa finkampen nästa helg. Om jag känner mig återhämtad från VM-åran då. Men annars så nästa år har jag stort mål EM i Zürich. Där vill jag gärna ta medalj. Så att det ska jag gå och träna hårt för. Hårt men klokt. Sen är långsiktiga. Det är OS 2016 i Rio de Janeiro. Jag har varit med 2 OS tidigare och tycker det är häftigt. Och att få några olika idrotter samlas och hela världen egentligen. Olika delar av det är över nästan 200 länder. Så att där vill jag vara med och verkligen prestera på topp. Så att OS är långsiktiga 2016 och nästa år EM. Någon som har någon fråga? Jag tänkte också på när man såg dig här i Moskva, just den här heroiska insatsen då på maran. Det måste ju ofta ligga på gränsen för vad kroppen tål. Alltså hur balanserar man det där att prestera fullt men ändå inte bryta ner kroppen? Ja, det är inte så lätt och några gånger har jag gått över gränsen. Vilket i sig kan vara bra för att veta var den går på gränsen. Men jag tror mycket erfarenhet att lära sig, lära känna sin kropp.
Och just maraton är ju nytt för mig. Jag började satsa på det för 2 år sedan. Så att jag är fortfarande ny och behöver mer erfarenhet. Så att det är dels på träning men även tävla mycket mer. Så att det kommer nog med erfarenhet. Någon mer som funderar på någonting? Jag har en fråga här. Där. Varsågod. Jo, jag tänkte på det här med just tävlingarna. Jag ibland har sagt att vi springer och vi möter kenyaner, etiopier och så vidare. Och ibland är det, ser man, det är mycket samarbete mellan vissa landslag och så vidare. När du som ensam svensk löper mot dem, hur hanterar man det? När du kan ha 3-4 kenyaner som samarbetar, eller 2 killar från etiopier som samarbetar, och du är ensam svensk, hur hanterar du den pressen? Och... Ja, det är lite annorlunda. Och, det är ju fördel att vara flera och kan det hjälpas åt. Sen är det inte alla som gör det, men jag är svårt att faktiskt göra någonting åt det. Är det så att de är 3 stycken och vill gå verkligen in för att vinna över en, så har de lättare. Men då gäller det bara att försöka hålla sig till sin taktik och göra det bästa av det. Vi såg nu exempelvis på VM Mo Farah när han vann, och då trodde jag att kenyanerna skulle samarbeta eller ännu mer i etiopierna, vilket de inte gjorde. Så att hade de gjort det så hade han fått ännu tuffare. Men han var glad att de inte gjorde det, och jag är glad att de inte gjorde det. Dragan heter jag. Jag hade också en fråga. Du är 34 år och alltså man kan inte hålla på hur länge som helst. Var finns gränserna? Finns det någon normal åldersgräns när man liksom slutar eller brukar sluta? Och sen, vad tänker du själv? För du har gjort nog hela livet en grej. Vad är det som du ska göra sen? Ja. Har du funderat på det? Ja. Första frågan då, hur länge man kan hålla på, det är väldigt individuellt. Och det ser lite olika ut bland exempelvis europeer jämfört med kanon etiopier. Och mycket beror på att europeerna börjar lite senare och lite försiktigare. Och så kan de hålla på längre. Medan kanonerna, de tränar väldigt hårt tidig ålder och bränner ut sig tidigare också. Så att om vi ser exempel i förra 2010 EM i maraton, så vinnaren var 35 år och han som var 2 var 39. Medan ser vi exempelvis kenyaner i Etiopien då omkring 23-24, så att det ser olika ut. Och sen beror på när man börjar. Jag började med 2 år sedan i maraton. Hade jag hållit på i 10 år kanske, då hade jag nog inte haft så många år kvar, utan kroppen blir ganska liten efter ett par år. Så att nu tror jag kan hålla på kanske 5-6 år till. Och sen till andra frågan då, så vad jag ska göra. Jag vill jobba något inom hälsa med människor. Motivera folk till att ta vara på sin hälsa bättre. Och vi ser att vi, även om inte där än, så går det upp det hållet mot som amerikanerna, att bli fetare och fetare och ohälsosammare. Och det är något som tror jag är väldigt farligt, och vi ska försöka bromsa den utvecklingen. Så jag ska försöka vara med och hjälpa på den biten. Du är bra för en bild i alla fall. Ja, tack. Jag undrar vad du säger till unga som motivation, som vill hålla på med idrott eller något liknande. Vad vill du säga till dem nu när det finns möjlighet? Ja, det jag vill säga till ungdomarna, att försök prova massa olika saker, för det är svårt att veta vad man brinner för, vad man gillar och vad man har talang för. Prova så mycket som möjligt olika. Och sen när man vill hitta någonting, satsa på det. Men var medveten om att man måste lägga ner mycket jobb. Oavsett vad, ska man bli bra på någonting så krävs det hårt arbete. Och oavsett om det är idrott eller skolan eller vad det än är. Oftast tar det lång tid, så det gäller att ha tålamod också. Tålamod. Man blir inte stjärna över en natt. Ja, Mustafa, väldigt glada är vi att du pressade in oss här i ditt träningsschema som vi såg var väldigt späckat. En liten uppskattning här från Utveckling Norrost och Riksdagsregionen. Tack. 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 Thank you.
eller det? Det tror jag. Så. Det var en av de som var med. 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 Det var en av de som var med